Nej, när man åker mellan Umeå och Skellefteå, eller Piteå kan man säga, med båt, då är det ju som bara stenstrand. Jag har åkt två gånger där, för man har suttit på post. Jag gjorde ju lumpen, vi har åkt med båt alltså. Jag låg ju då i Härnösand, halva utbildningen på K1 i Stockholm. Och sen har vi åkt med båt, här hade vi en övning på våren. Hela Bohus. Där är det ju jättefint, för att det är ju som klippiga öar. Och så grönt på dem. Men ingen beväxtlighet, va? Så man får som hitta sin egen ficka om man ska tälta. Mysigt.